Hallå och välkommen tillbaka till Let's Play Super Mario Advance 4. Eller Super Mario Bros 3 om man nu vill säga det. Men jag kommer nog faktiskt skriva i titeln Super Mario Advance 4. Andra världen är vi nu på. Helt plötsligt så känns... Okej, jag tar tillbaka det. Det är samma delay. Alltså det är inte så farlig delay. Det är bara att jag tyckte inte det var så liksom... Som sagt, jag vet inte. Det är lugnt, jag kan spela, det är lugnt. Det är faktiskt så här, någonting som inte många vet är att vissa av er kanske vet att retrospel ska ju egentligen spelas på en platt, eller nej, vad ska jag säga, en tjock tv. Och anledningen till det är ju såklart platt tvs har egentligen mer delay än vad en tjock tv har. Alltså fast vad jag helt bara, vad jag ska säga. Alltså en platt tv har mer delay än vad en tjock tv har, precis. Anledningen, jag är inte sådär jätteduktig på det här med tv-apparater och sånt. Så att jag kan inte svara på det tyvärr varför. Men det jag vet är att det finns vissa platt tv-apparater som har en inställning som det står typ game mode eller någonting sånt. Och med den så kan man sänka delayen eller man säger, eller latencyn. Typiskt. Så att men grejen är att jag kan inte göra det på den här tvn. Den här tvn är från typ 2008 tror jag det. Den är ganska gammal i alla fall och typ det känns som att det inte den inställningen fanns på den här tvn. Så att i alla fall det är typ Thomson är en Thomson tv och de är typ värdelösa känns som. Plus att den här tvn går inte att använda liksom full HD, full 1080p. Utan det max är typ 768p eller någonting. Så att jag kan inte till exempel få full HD på när jag spelar Wii U eller PS4 eller någonting. Det känns lite störigt kanske, men så är det. Ja. Typiskt, jag vill ha extra liv där. Jag har faktiskt failat en hel del. Nej, där var det. Så att, vad var det jag ska säga? Det var absolut någonting jag skulle säga, det vet jag. Akta er för fiskar. Vilket jag inte gjorde så bra. Vad jobbigt är när det bara står helt stilla i huvudet. Sommarlov kan jag prata om. Hitta på någonting bara för att jag ska se om jag kanske kan hitta på det sen. Vad jag skulle säga egentligen. Många av er har ju sommarlov nu. Förhoppningsvis. Om inte vissa av er sommarjobbar också. Går ju det med. Jag har faktiskt inget sommarjobb i år heller. Det är ganska komiskt egentligen. Jag har faktiskt aldrig haft sommarjobb. Och det låter när jag säger det som typ att jag inte vill ha något sommarjobb. Det vill jag ha för att... Alltså typ... Sommarlov är alltid skönt. Såklart. Fast... Alltså jag vet hur man ska säga det. För att sommaren... Alltså man uppskattar sommaren på ett helt annat sätt när man blir vuxen. Eller vad man ska säga. När man har slutat skolan. För när man inte har något jobb så går man bara runt och spelar in Let's Plays typ hela dagarna. Nej men alltså jag vet inte riktigt, jag har nog faktiskt hellre tagit, även om det hände jättemycket roliga grejer på sommaren, så hade jag nog faktiskt hellre tagit ett sommarjobb. Eller fått ett sommarjobb rättare sagt. Än att liksom inte ha någonting att göra. Det är ju ändå lite cash man får. Så att det hade varit skönt med lite cash och typ kunna skaffa körkort så småningom. Jag har inget körkort heller så att så det är lite synd. Spara. Så är det.
Ska vi se vad vi kan få här nu. Vi öppnar den. Ett extra liv. Jag vet inte om jag sa det i min gamla Let's Play. Men när jag var yngre så brukade faktiskt mina föräldrar skriva upp alla tänkbara kombinationer för de här memory-spelen. Tyvärr vet jag inte vad de lapparna är och jag har faktiskt inte memoriserat dem. Utan det var liksom när man såg en viss början på ett mönster på alla memory-spelen så kunde de, men det är denna. Så att, ja. Jag tror det var typ 8 stycken olika memory-spel eller något sånt. Så jag och mina föräldrar har spelat Super Mario Bros. 3 en hel del kan man säga. Back in the days då. För nu spelar man inte tv-spel längre. Vilket är faktiskt ganska så... Inte självklart kan jag inte säga, för det finns vuxna som spelar tv-spel. Men... det är liksom... Det kom typ ganska så naturligt för dem att sluta, jag menar... De fick kids och liksom de har jobb och allting liksom. Det faller in ganska så naturligt egentligen tror jag. Det blir ju så även för mig med när det väl händer. När jag får familj och hus och hem och jobb och kids och allting. Jag tror inte jag kommer att kunna spela så mycket tv-spel. Även om jag självklart... Nej! Självklart älskar tv-spel men... Let's Play är någonting som jag definitivt tyvärr inte kommer att... Power up card, kan jag kolla det nu? Wow, vad händer nu? Nej. Okej, det där klickar vi inte på igen. Det där var någon sån här typ e-reader-funktion. Jag har ingen sån här e-reader, så att... Men det var en sån här funktion som... Men sluta! Vad heter det? Jag vill ha någon... Den vill jag ha. Jag tryckte på fel knapp innan jag tänkte fel. Eller när man trycker på för att få upp power-ups... menyn. Men det kommer att bli så även för mig med när jag... Liksom... När det är dags för mig. Man kan egentligen... Alltså vissa... Otroligt nog så kan man faktiskt... se vissa i min ålder redan nu. Det är inte så jättemånga som har gift sig, men det är väldigt många som har typ redan skaffat ungar och skaffat hem och allting. Och det är klart att det sätter typ press på en ibland. Så sätter den press på, okej. Typ känns som att de kollar ner på en bara att har du typ borde fortfarande hemma liksom. Ja. Typ 24 år gammal snart i alla fall, 23 just nu så att. Men allting kommer ju ändå liksom, det kommer när det kommer helt enkelt. Man ska aldrig stressa någonting, tycker jag. Tyvärr har liksom, jag tycker att det finns allt för många, alltså det känns hemskt att prata om det egentligen i en Let's Play, så allt för djupa ämnen vill man inte prata om, men alltså typ skilsmässa och sånt liksom, det händer typ allt för ofta och då kan man fråga sig egentligen varför händer sånt egentligen. Kan det vara för att folk hade för bråttom kanske från en början redan? Kanske det. Typiskt. Jag hade chans till 7 extra liv där annars. Hur mycket har vi kört? Inte så jättemycket. Men så är det i alla fall. Man ska i alla fall inte stressa någonting. Lev ditt liv varenda dag, höll jag på att säga. Sen är det ju samtidigt, man får spela tv-spel hur länge man vill. Det är liksom... Allting ska ju falla in liksom naturligt. Och liksom, det ska aldrig vara liksom att typ... hur ska man säga? Man ska aldrig säga typ att bara för att jag är vuxen nu så måste jag sluta med tv-spel. Utan jag tror att helt enkelt... Det är typ som att spela tv-spel är typ som att hålla på med andra hobbies. Det finns folk som gillar att hålla på med bilar och sånt. Ska de sluta bara för att de börjar bli vuxna då? Eller liksom, eller det finns sådana som gillar att virka, eller det finns sådana som gillar att sy. Ska de bara sluta med det bara för att de börjar bli vuxna då?
Jag tror att det handlar mer om att allting handlar om det slutar naturligt. Saker och ting kommer i vägen. Och då kan man inte göra det längre. Så är det. Men nog om det. Ja, typ, den här Let's Playen har mer varit en diskussions-Let's Play typ. Men det är typ svårt att alltid veta vad man ska prata om när det gäller i en Mario-Let's Play. Jag tror att det kommer bli mer annorlunda i en... Till exempel om jag skulle göra Link to the Past till Game Boy Advance. Vilket jag egentligen redan vet nu att jag kommer göra. Det är typ... hyfsat snart kan jag väl säga. Om jag hyfsat snart så typ om kanske några veckor. Kanske... Ja, om vi säger om en månad bara för att liksom... Jag vet inte. Men den ska spelas in också. Och jag kommer nog antagligen spela in hela den spelningen också. Bara för att... Ska vi se... Vi är i alla fall redan på luftskeppet i andra vän. Jag hoppas inte det hörs allt för mycket liksom så här... Ekar eller vad man nu vill säga. Egentligen hade jag kunnat göra längre videos. Bara för att... jag lägger inte upp. Kanske varenda dag som jag annars brukar göra, men... Men jag vill inte göra allt för långa heller. Jag vill inte göra typ 20 minuters videos eller någonting. Det känns ganska tråkigt att se på också. Så rolig är jag inte. Jag är faktiskt inte dugg rolig. Typ så här trycker ner mig själv verkligen. Ja, i alla fall, vi är klara med andra världen. Splendid, splendid. Så grejen är att vi får typ ett brev från prinsessan, ja, Peach. Jag håller på att säga Zelda, men... Eller Prince Toadstool. Prinsessan Flugsvamp. I alla fall, nu har vi kommit till tredje världen. Så, tack så mycket för att ni har kollat. Vi hörs i nästa avsnitt. Ha det bra. Hej då.